välkommen till Växjö på kyrkogårdsförvaltningen. Ja, hej, hej. Jag skulle komma till Skogskyrkogårdens krematorium. Det är lite grann. Tackar. Koppla in det till Skogskrematoriumet här. Varsågod. Tack, tack. Nya krematoriet, Marcus Forslund. Ja, hej, hej. Ja, jag skulle behöva e-post till er för att skicka. Ja. Ja, vad är det? Det står inte på webben. Då är det, eller vad är det du vill skicka för någonting? Vi har lite olika e-post. Ja, administrativ. För chefen. Vi ska se vad de har. Då kan du i så fall skicka till bokning. Bokning.kif, kyrkogårdsförvaltningen förkortat. Bokning? Kif, Kalle Yngve Fredrik. Kalle? Ja, eller alltså K-I-F. I-F. Vad står det för? Kyrkogårdsförvaltningen förkortat. Kyrkogårdsförvaltningen. Men är andra bokstäven V då? Nej, K-I som är Yngve. Okej. Okay. Och F. Och sen snabelostockholm.se. Stockholm.se. Ja, vad fint. Och vad heter chefen? Chefen för den förbokningen, hon heter Elisabeth Tolsten. Elisabeth Tolsten. Ja. Men jag behöver adressera brevet till själva krematoriechefen. Vad heter det? Ja, det är krematoriechefen är ju en annan då. Han heter Peter Östlund. Peter Östlund. Ja. Tack så jättemycket. Ja, men alltså det här gäller. Mitt namn är Ditta Retuma och jag ringer från Urfolksdomstolen. Okej. Okay. Och vi har ett brådskande ärende här att stoppa kremering av Åke Karlsson. Stoppa en kremering? Ja, för vi ska utföra rättsmedicinsk utredning. Obduktion. Det kan jag göra på en gång här, vi ska se. Jag råkar inte ha hans personnummer. Jag har det. Fem tre noll fem trettio noll noll nio sex. Åke Karlsson, sa du? Ja, Åke Karlsson. Ja. Ja, den kan jag ju stoppa på en gång då. Ja. Men det bästa är om den du mejlar in på något sätt så vill ha någonting där. Ja, vi mejlar in. Ja. Och annars, hur många dagar brukar ni ha väntetid? När var han tänkt att kremeras? Jag ska se hur vi ligger till. Sen springer in dit, för det är nu i dagarna precis. Ja. I och med att han dog så i oktober. Ja. Jag måste dubbelkolla så att de inte har hunnit. Om du dröjer bara någon sekund ska jag bara springa och kolla, ska vi se. Tack snälla.
den fanns med på dagens lista, men den var inte uppmärkt, så jag stryker den på en gång. Så. Ja, så du hann ta bort det, ja? Ja. Ja, precis. Fantastiskt. Tack så jättemycket för insatsen och må guden vara med oss. Ja. Hej då. Åh, så gudarna var med oss. Åh, gud alltså. De hade satt upp den för snabb hantering. Jävlarna. Helt otroligt hur de kan få allt. Ingen kollar kroppen. De kanske bränner upp där ett... Det är ju en paket. Det är en plastpaket de har honom i. Så det inte ska lukta. Och ifall det är någon... Ifall det finns någonting överhuvudtaget. De öppnar ju inte kistan. De bara stoppar in kistan i kremeringsmaskinen. Kanske 5 katter ligger där. Nej, det kostar de inte på sig. Det här är organiserat, industriell. Brottslighet av flera bolags sorter. De totalt övertar den här människokroppen, kvarlevorna, och ingen anhörig. Har sett varken de tillsagda skadorna. Det finns inte ens obduktionsprotokoll klar än. Ingen har sett den. Fast Karolinska utförde protokoll. Ursäkta, obduktion. Jag har inte sovit. Oh, gud. På en hel vecka. Men Karolinska har utfört obduktion. Och varför gjorde de det, må ni veta? Därför att de utförde någon slags experimentell behandling på Åke. Och de ville veta hur resultatet av experimentet var. Inte av några andra humanitära orsaker. Och så har de förhalat utdelning av obduktionsresultatet. 48 dagar som han är död. Och ingen har sett obduktionsprotokollet. Men de skulle bränna dem idag alltså. De skulle bränna honom idag. Trots att det finns urfolkstingets, åklagarens och urfolkspolisens, sheriffens beslut om att rättsmedicinsk oberoende obduktion ska utföras. Det är inskickat till alla dessa så kallade myndigheter som behandlar andra som omyndiga. Och trots att det finns nu inskickat också från 16 människor beslut om urfolksting om att kremering ska stoppas. Och de utnyttjar den närstående, stackars systern, Åkes syster som bor i Kanada, som har inte en tråd att komma till begravningen. Hon ska drabbas av de här kostnaderna. Hur grymt är det? Och allt det här har ju romerska rätten fixat. Det är ju påveimperiet. Och de tar inte polisanmälan ifall dödsfallet har skett på sjukhus. Hur bekvämt är det för organhandlare och kroppsdelshandlare? Ingen av närstående. Eller nära vänner.
har sett kroppen efter att Åke dog. Ingen har inspekterat. Om han är hel. Om kanske organhandlare har plockat alla innersta viktiga organ och gjort en miljon på det. Sen är det ju en marknad på kvarlevorna också. Och sen finns det satanister som sätter upp på väggarna stoppade hjärtan och könsorgan. Åke var ju en stor vikinga ättling. En häftig. Och de som håller på att förinta europeer, de skulle ge mycket pengar för att ha sådana troféer på sina satanistväggar. Och Frankrikes bolag har övertagit Sankt Göran. Och nu i pratandets stund så övertar de våra sjukhus. Utländsk makt har övertagit vårt sjukhus. Kineserna äger våra tågstationer genom offentlig upphandling, ha? Och de kan skapa hur mycket problem som helst. I Stockholms centrum var det ju en månad som inte det funkade. De här rulltrapporna. Folk fick ju springa. Men inte bytte någon kontraktören. Och nu, 10 december, byttes hela banksystemets konto mjukvara. Hårdvara också, säkert. Så det är kineser som driver våra Mastercard och Visa-kort. De har koll nu. De har utlyst Wallenberg som korrupt och det är sanktioner mot honom. Så fint ordnat. Så Wallenbergarna har abdikerat och kineserna äger våra kontokort. Och kontanter finns inte överallt. Så vi befinner oss i en digital kinesisk dödsläger nu. Kinesiskt. Men genom, vi använder deras produkter, vi äter deras mat, vi sitter på deras restauranger som... Och det finns inga vikingarestauranger. Det finns inga vikingatempel. Det finns inga vikingasjukhus. För de har ju använt kristendomen för att komma åt oss så att vi glömmer vem vi är. Vad är vår rot? Det är Thor som är vår förfäder. Förfader. Och vår tro. Det är de tre bokstäverna som vi ska hålla i oss. Och Agneta berättade igår till mig att Åke, när han var manodepressiv, han brottades också med ett ord med tre bokstäver. Rättare sagt två bokstäver. Och det var ordet död. Och han var regelbundet i depression. Och det är friskt att vara deprimerad i det här dödslägret. Det är bara vansinniga som går glada och uppskattar det här. Så han hade hittat det här sättet att
Var tredje månad tog han sinne ifrån och han var deprimerad och brottades med ordet död. Och han alltid vann. Han alltid vann. Och de resterande 2 månaderna innan nästa depressionen slog till så gjorde han otroliga saker. Han samordnade viktiga event. Och han kom till oss. Till urfolkstinget. Och han röt till. På stenrösen. Här. 6000 år gamla stenrösen. Röt åker på. Så hitta den video. Han lever fortfarande med oss. I de videon från Jordbro. Kultplatsen här i Haninge. För här tidigare fanns ju Östersjöns kust. Och här fanns sälar och många andra härliga djur. Och stora skepp stod här. Vikingaskepp. Och de kremerade faktiskt sina nära. De har inte hittat några skelett här i det tusentals åriga gravfältet. För det är viktigt att kremera de bortgångna så att själen kan bli fri fort. Och den inte hamnar 6 foot under jordytan och blir låst där tills den har ruttnat färdigt. För vi kommer inte från jorden. Det är en lögn för att låsa våra själar och stoppa återfödandet. Så det är uppenbart att vi behöver våra egna strukturer och vi behöver tillbaka vår skattekista. Vi stoppar dödslägret nu och Helige Åke är med oss och han leder. Det här befrielse. Kärlek er ditt av gudalandet. Se mer på YouTube-kanalen Baltic Sea Indigenous. Indigenous stavas I-N-D-I-G-E-N. O-U-S. Ja, det var ett krångligt ord. Det är bättre ord. Urfolk är vi. Och vi skyddar alla miljarder urfolk, var än de är, vi. I urfolksgudalandet som är en världskärleksordning. Som leds av oss 2. Ditta och Leif av gudalandet. Vi älskar er. Vi skyddar er. Och vi kommer ge de indragna i satanistnätverken också en värdig utgång från det här kriget. Det är kärleksordning som råder.